När man träffar och ingången är... När en målning går rakt in genom huden och berör hela kroppen, alla sinnen, när den helt absorberar dig, ja då talar man om något nära på fullkomligt. Viveka Boson fick just en sådan målning av sin livskamrat, fransmannen och konstnären Jean Bazin, en gång när de befann sig mitt i livet. Jag vet ju vad den betyder för mig. Kanske mer ett möte, ett erotiskt möte. Ett flöde mellan två kroppar. Ett möte mellan man och kvinna. Och en, nästan en kärleksakt som finns där. Och det är en akt som en, det är nästan som ebb och flod som flyter in i vartannat. Och ljuset är så oerhört starkt också. Det kommer liksom träda fram ur... fonden, det fondens vita, så ljuset blir nästan konkret och intensivt påtagligt. Det banar sig stigar genom allt det här. Den är alltså både andlig och kötslig, tycker jag, den här tavlan. Och det är naturligtvis en erotik för mig som tränger in under huden, ända in i kroppen, ända in i alla våra sinnen. Och för mig är det också det jag hör. Tavlan, det är musik och jag kan lyssna till den. Jag känner den, jag känner fukten i den, jag känner hettan, glöden, allt det där upplever jag i den. Och det är klart det kanske är väldigt personligt att jag upplever det på det viset. Och jag har ju också känt Jean Bazin ganska länge och jag vet att hans uppfattning av kärleken är något globalt, ande och kropp är ett. Det går inte att skiljas åt. Va? Sen upplever jag naturligtvis också att det är en värld för sig. Det är inte ett stycke natur, det är inte ett stelnat ögonblick, utan det är en värld, en sjudande värld som håller på att skapas, en slags process, någonting kosmiskt i den. Jag fick den när den var på utställning här uppe och då blev den kvar här på Mjällby. Vi var ju livskamrater, Jean Bazin och jag, vi har varit livskamrater väldigt länge. Och det var kanske någonting av kanske mitt porträtt, men för mig är det hans porträtt, så det är han och jag i den här bilden. Det är ett långt liv tillsammans och den innehåller så mycket. Jag känner också att det är en slags djupdykning i elementen som kommer in här. Och det är en djupdykning, där finns både sorg och smärta, men det finns också en väldig glädje. Och vad jag känner är ju att det är liksom ur smärtan in i glädjen och hoppet och detta starka ljus som kommer som ett lyft, kan man säga. När han målade den här, var befann han sig då? Han befann sig i Bretagne. Det är ett land där han har sin ateljé. Det är bara den enorma rymden. Och det, ljuset är så starkt att det äter upp alla konturer. Och det är liksom, man känner hur klipporna förlängs i vågornas rörelse och vågorna i molnens vertikala rörelse och allting flödar in i vartannat. Det finns inga tomrum. Rymden är liksom befolkad redan. Den är full av dessa färgskiftningar från nattsvart, dramatiskt, åskväder. Och så plötsligt skingras allt det här och så är det klart turkos, genomskinligt. Du sa någonting om att han först var blå. När jag mötte Jean så var han väldigt blå i sina målningar. Han målade nästan bara blått.
Och det dröjde inte så färdigt länge när jag hade kommit in i hans liv. För han blev orange, röd och violett. Mina färger alltså. Han säger ju det att man kan inte komma ifrån sitt eget kött, utan man är rotfast i världen. Men det är ändå en ny uppfinning som han gör, och han kanske kommer fram till någonting som liknar natur, som kan påminna oss om natur. Men han utgår från sina starka inre upplevelser. Han är 94 år idag, Jean Bazin, och nog den äldsta aktiva konstnären i Frankrike. Hans verk finns över hela världen, och det man framförallt känner igen är hans stora glas- och mosaikverk från kyrkor och offentliga platser. Men det är hans teckningar och akvareller man känner den hudnära enkelheten. Om han sätter en titel så säger han det är trompe esprit. Alltså det ska lura andra. Och nu, 30 år efter malarens död, har Knud V.